Den istället är det Kviberg. Här kommer Berggren. Mm, bra gjort igen. Mycket yta finns ute på högerkanten. Där Gottsvillek Polo kommer med stora steg. In i mitten till Traoré som avslutar. Och där kommer reduceringen för Häcken. Deni Traoré med sitt första allsvenska mål. 1-2 i den 53e minuten. Friberg. Traoré. Kan få tillbaka den där ifrån Jeremejeff och Traoré. Ja, mål! Det är 1-0 för Häcken. Ingång av Tobias Karlsson. Målemark kan släppa bollen till Benny Traoré som är ren. Benny Traoré! Oj, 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 oj. För Lund finns där ute. Här är Lund med inlägget och här är Benny Traoré med ett hattrick. Traoré sätter den säkert och det är reducerat för Häcken. Allsvenska. Traoré slog in en straff mot Kalmar alltså. Ska bli målskytt även i den här tillställningen. Ja, Terrasit på sin gamla hemmaplan. Ska försöka mota den här straffen i den 45:e minuten. Det gör han inte. Deni Traoré gör mål igen. Gustafsson. Det här hårda inlägget här är Deni Traoré och det är jättefint av Häcken som tar ledningen redan i den andra minuten. Jag tycker det är högspark från Sadik, men här kommer Häcken ändå. Lars Olden Larsen. Olden Larsen avslutar i stolpen och returen i mål! Lite andra formationer i dagens fotboll. Bara statiskt. Mannen till Rygaard sätter in den då. Där kommer målet för Traoré! Nu är han ensam som allsvenskans skyttekung. Han gör sitt 9:e mål för säsongen. Benny... Traoré tillbaka till Rygaard, tillbaka till Traoré. Traoré, kan han komma loss här då? Till Rygaard, till Traoré! Och vilket spel! Och det är Benny Traoré! Och det är ett klapp-klapp-spel! Det är ett drömmål! Rygaard, Traoré! Klapp-klapp, 3-1, BK Häcken. 10:e målet för skyttegången. I en dramatisk avslutning av den första halvleken. Traoré. Sonko. Amanen. Ska han skjuta den här gången kanske? Han lägger upp bollen och skjuter också bollen i mål via täckande Mjällby-spelaren som inte lyckas täcka den hela vägen utan vi har 1-0 täcken i den 10:e minuten.